välkomna till ett nytt avsnitt av Josefin stickar. Superkul att du tittar igen, om du har tittat innan. Och varmt, varmt välkommen om det är första gången du tittar. Det här är mitt avsnitt nummer 4. Och premiäravsnittet för lilla Jesus. Jesusbarnet har anlänt. Hämtade lilla Jesus i Växjö för en månad sedan. Och allting går jättebra. Gösta och Jesus är bra kompisar. Gösta lär honom saker, säger till ajabaja och liksom visar vem som bestämmer. Men de tvättar varandra och ligger och gosar och sådär också. Ska du komma, Gösta? Gösta sitter här nere så ni ser honom inte. Kom, Gösta. Han har vuxit jättemycket, men han ser fortfarande ganska liten ut. Speciellt om Gösta är bredvid. Lilla tussen. Hur har ni det? Idag är det den 20 december. Det är snart julafton. Jag har inte handlat alla mina julklappar än. Hade tänkt att jag skulle göra det idag efter jobbet. Men sen påminde mig några tjejkompisar att vi badar ju på måndagar. Så då valde jag att åka och bada istället. Så får jag ta julklapparna imorgon. Och jag har ändå inte bestämt mig riktigt vad jag ska handla. Så då har jag ytterligare en dag till att tänka. Så det blir nog bra. Alltså vi har badat, nakenbadat, kallbadhuset i Kalmar. Det var soligt, lite blåsigt, 0 grader ute. Jättehärligt. Jag hade ju dock glömt bort att det var måndag. Jag tänkte inte på det när jag åkte in till jobbet. Så jag hade inte med mig någon handduk. Inga vantar, ingen halsduk. Alltså ingenting. Så en av tjejerna tog med sig en handduk till mig. Men jag tycker det är ganska skönt. Jag vet inte om ni har testat att vinterbada någon gång. Men när man går ifrån stege, då tycker jag det är rätt skönt att ha ett par ullstrumpor på mig. Så jag brukar ta ett par tunna stickade strumpor på mig. Och vantar för en metallstege. Så det är ju så himla kallt om fötterna innan man har kommit ner i vattnet. Så jag tycker att jag får ett skönare dopp och så handskar då, eller vantar, så att man inte behöver hålla i den här kalla stegen. Idag blev det ett ganska snabbt dopp, men det var ändå härligt, jättehärligt. Man får ju som en kick av det. I övrigt kämpar jag på med min utmattning. Senast kommer jag inte riktigt ihåg hur jag mådde. Jag tror inte jag mådde så bra då. Det går upp och ner. Alltså det är det som är så svårt med den här. Det är jättesvårt att veta. Från ena dagen så har man energi och sen nästa dag har man ingen alls. Och det går verkligen som en berg- och dalbana. Men jag jobbar halvtid just nu. Och det funkar. Jag klarar av det och försöker att inte sova varje dag. Nu börjar jag bli jättetrött för jag skulle nog behöva sova egentligen. Men jag tycker det här är jättesvårt. Ska jag sova varje gång kroppen vill eller ska jag liksom försöka att inte göra det? Vad är rätt, vad är fel? Jag vet inte. Så vi får se om jag får behöva sova efter det här. Jag vill komma ifrån det där med att sova. Alltså det är så tråkigt för det är så mycket tid som försvinner på att sova. Där jag skulle vilja göra andra saker jag mår bra av. Som att sticka till exempel. Förra veckan gick det flera dagar. Jag stickade ingenting för jag orkade inte. Jag började sova och så förlåt. Det är inte meningen att göra er trötta. Jag sitter i min fantastiska Luna. Älskar
den här detaljen. Och den här har jag ju visat innan. Det är ett mönster av Anna Strandberg. Och den är stickad i Annas Dandelion Yarns. Dirty Gold och vad den rosa heter minns jag inte denna gången heller. Jag har ju faktiskt blivit klar med en sak. Trots all trötthet så har jag ändå stickat lite grann och blivit klar med den här fantastiska sjalen. Så nu valde jag att göra den lite mindre än vad den ska bli, men den blev ändå rätt stor. Jag gick ner i storlek för att göra den lite mindre, för jag var så osäker på om garn skulle räcka. Men så jag har ändå en ganska stor boll kvar. Så ja, jag hade nog kunnat sticka som det var. Men man mår inte bra att sticka ett så stort plagg, eller ska säga, stort projekt. Och hela tiden känna, räcker garnet, räcker garnet, räcker garnet. Då, det blir inte samma njutning. Så att jag kan ju ha detta till men några flerfärgstickade vantar eller så. För jag har stickat ett par flerfärgstickade vantar av det här garnet innan. Och jag älskar dem. De är så mjuka och sköna. Och detta är Silky Yak Singles, vill jag minnas att det heter, från Fru Valborg. Och det här är ett helt fantastiskt garn. Det är mjukt, det är glansigt, det är skönt att sticka med, det är ganska hårt spunnet liksom. Ja, jag älskar detta garnet, det är helt fantastiskt. Och så är det ju en tråd mohair också. Och då har jag kört på Drops Kid Silk. Kom just där. Ska han sitta i fönstret? Jag vet att ni ser honom. Alltså jag är ju så stolt över mina katter. Den är ju väldigt bred i änden med såna här, vad kallar man dem? Ja, vad kallar man dem? Tassels på engelska kallar man. Vad säger man på svenska då? Så jag brukar bara göra så här när jag har på mig den. Man kan säkert ha den på massa olika sätt. Beroende på vad man har på sig. Alltså ni ser ju. Den är stor, den är härlig, den är mjuk, den är varm. Jag använder den här i stort sett varje dag nu. Den har konkurrerat ut alla mina andra sjalar. Alla. Jag har så många. Men de andra, mina andra två favoritsjalar har den här konkurrerat ut. Just för att den är mycket större än de jag har. När det är så här kallt och så tycker jag det är super mysigt. Ja, men det är egentligen det enda faktiskt som jag blivit klar med sen senast. För mig har detta varit en väldigt behaglig stickning, för ja, men jag lärde mig hur jag stickar varven fort. Jag har inte behövt tänka så mycket. Det är lite lagom mycket att tänka för mig. Och jag tror det är lite därför också jag inte stickat så mycket när jag blev klar med den här. För att jag har inget projekt igång som är så här enkelt. För det här, den här har jag orkat sticka på även när jag blir trött. Så är det en i den här änden. Hur kommer Jesus? Det är typiskt att de skulle gå iväg här nu. Men visst, det är ju ingen kattpodd utan en stickpodd. Titta, nu kommer du. Min lilla bebis. Senast pratade jag om att jag hade kört fast på min Lusta sweater. Och jag tog med den till jobbet och fick hjälp av Frida. Och vi försökte klura ut hur man skulle göra den här liggande flätan. Och vi fick inte ihop det. Sen kom Elin hit,
Elin från Stickporten som finns att lyssna på. Och hon bara, ja men du ska göra så här. Och sen var det bara att köra. Då fattade jag. Så himla bra. Så att nu har jag gjort klart nederdelen på Lustas. Så det var här, man sticker ju nerifrån upp, så det var upp hit som jag, där jag hade kört fast. Och sen har jag stickat resten. Och det är ju massa olika tekniker, men det är roligt, jag får lära mig mycket nytt. Jag har också delblockat den här, och det kan man se ganska tydligt. Garnet blir mycket mjukare och det fluffar till sig och maskerna lägger sig mycket, mycket finare när man har tvättat den. Sen kan jag säga så här ärligt, jag är ganska besviken på mönstret. Jag tycker det är svårt. Och den här delen som är högst upp, jag vet inte hur bra det syns, men det ser, den ser liksom sned ut. Och jag fattar inte riktigt, det stod liksom inte förklarat vad det är det ska bli av det. Och så stod det typ bara så här, men sticka ihop som brioche, något sånt där. Jag bara, jaha, hur gör man det då? Jag vill att det ska stå då hur jag gör det. Men det stod ju inte. Så jag bara gjorde som jag trodde och... Ja, i och med att jag inte visste vad det skulle bli och sen när det liksom typ var klar så bara, jaha, det här är nog meningen att det ska vara brioche. Kunde hon inte skrivit att du ska sticka brioche nu då i 10 varv och du stickar brioche så här? Ja, men har jag betalat för ett mönster så känner jag att jag vill att det ska kunna hålla mig lite mer i handen. Precis som det här, här stod det ju hur man skulle göra och jag förstod hela tiden vad det var som var tänkt. Men alltså, jag tappar lusten till den här emellanåt. För att jag tycker att... Så tänkte jag också så här, men är det ingen som vet hur den här delen ska se ut? Och i och med att det är så himla mycket andra mönster och sådär, så skitsamma. Men jag vet inte om jag är så nöjd med att det lutar. Ja, jag har lagt så mycket tid på den här. Det är liksom sticke 3. Och tunt garn, det tar jättelång tid och det tar väldigt mycket energi från mig som är så himla... Min hjärna liksom funkar så där just nu. Samtidigt tycker jag den blir fin. Jag tror den kan bli väldigt fin, men ja... Jag är så himla velig. Hur gör ni när ni är veliga? Alltså, magkänslan brukar ju vara rätt. Så jag är inte nöjd med de här bollarna heller. Jag tycker hennes sätt att göra de här bollarna, det är liksom, nej fan, de är inte, ursäkta, de är inte fina. Ska jag bara, men nu sitter jag, jag kämpar med ärmarna faktiskt. Och jag gör båda två samtidigt. Ska jag bara strunta i det eller? Alltså den lustas legat så himla mycket åt sidan, men jag tycker det är jobbigt när det är ett mönster som inte hjälper mig. Jag vill liksom att det ska bli bra, jag vill inte att det ska bli fel. Jag vill bli nöjd. Men här håller jag i alla fall på att kämpa med ärmarna. Och hittills har det inte varit några konstigheter. Jag blockade ut den lite grann för den bara rullade upp sig hela tiden. Det finns ju en tröja jag väldigt, väldigt gärna vill göra. Men som jag inte tar tag i för att jag... Det blir lite för mycket för mig, känner jag just nu, att ha detta och ett till tröjprojekt igång samtidigt. För att i början... Visst, när det bara är slätstickning här sen på tröjan, då är det inga problem med ärmarna. Men fram tills jag är där och göra hela oket och då lägger jag ifrån mig den här så länge... Då känns det som att jag kanske inte vet vad det är och... Jag vet inte, hjälp mig! Hur ska jag göra? Hej min lilla bebis, sitter du här och... Han klarar inte riktigt hoppa upp överallt än. Nej, för du är för lite.
Han har så roligt långt hår som sticker ut ur öronen. Lite som en gammal farbror. Vad gullig bebis du. Senast hade jag också lagt upp till ett par vantar till min yngste grabb, Tage. De fick jag repa, eller den, för att jag var ju pytteliten. Han tog på sig den och den var jättetajt. Så jag la upp den på större stickor helt enkelt. För det är så mönstret är utformat, att vill man gå upp i storlek så kommer man upp i stickstorlek. Så nu har jag stickat de här på stickor 3 och 25. Innan var det 2,75. Så det blev ju ungefär en halv stickstorlek då. Den här vanten heter Töre och den är från Järbos kollektion Av. Så på insidan ser den ut så. På utsidan så. Jag har valt ganska liknande färger. Lite högre kontrast i mina färger. Och på den andra vanten är jag snart klar med tummen. Så de här vantarna är ju snart klara. Och det har ju också varit någonting att tänka hela tiden här med. Även om jag har lärt mig hyfsat bra hur flerfärgstickningen ska vara, så blir det ändå lite att tänka så att det blir rätt hela tiden. Men jag tycker de är söta och Tage, jag tycker om dem, man tycker de är mjuka och sköna. Så att, ja, de är nästan färdiga. Och den tröjan jag vill börja på, det är ju Ingrid av Anna Strandberg. Anna Dandelion. Och jag, det är ju länge sedan jag köpte garnet nu, det ligger ju här. Jag har faktiskt snissat upp det för hand. Färgen Nougat och mörkgrön. Jag undrar om den heter något annat än mörkgrön. Står det på den här? Nej. Så det här längtar jag efter och den här ska jag sticka i en storlek större än mig själv. Jag brukar vara en small. Och det är även i det mönstret. Men jag vill få den ännu mer oversize. Jag testade ju Annas egna. Och den hade hon stickat i large. Och jag tyckte den var så himla härlig storlek. Men om jag stickar medium så räcker det med 3 härvor. Så ska jag sticka lite längre muddar. För att bli färd färgen. Det ska räcka med 3 härvor. Så jag har 2 gröna och en beige. Så det är min tanke. Så kommer den bli lite oversize, lite skön. Och man stickar den bara med en tråd mohair. Så att den blir väldigt tunn och härlig. Så det är vad jag tänker börja på. Men jag måste ju inte. Men jag vill. Jag vill ta ett beslut om Lusta innan. Vad ska jag göra? Jag tycker det känns jättejobbigt att repa ett projekt som jag har lagt så sjukt många timmar på. Ja. Men jag är inte riktigt nöjd. Så frågan är om jag kommer använda den. Jag är inte nöjd med pluttarna och de är långt ner. Jag är inte nöjd med den så kallade briochen. Men nu har jag ju lagt. Alltså gud vad många timmar det är. Du sitter här nere och kurrar du. Ja, du vill leka med något. Ja, mamsen inga leksaker till dig. Jag har lite till. Hur ska ni göra i år? Ska ni ha någon stickning som ni lägger upp på jul?
Christmas Eve-casten. Jag kommer att tänka på det nu. Det kanske jag ska ha. Jag har inte mina barn på kvällen på julafton utan bara på morgonen. Så jag tror att jag kommer sitta här hemma själv. Och då kan det ju vara mysigt att festa till den och jag lägger upp en tillstickning. Har ni stickat mycket julklappar och så? Jag gjorde gärna det förut, men nej, senaste åren har jag nog inte stickat. Jag vet inte om jag har stickat någon julklapp ens. Ja, det blir lite olika och det får det väl vara, tänker jag. Jag vet att väldigt många i min familj uppskattar när jag stickar till dem. Men ja, nej, nu har jag haft så lite tid, eller lite tid, jag har lagt lite tid på stickningen och då har jag faktiskt prioriterat mig själv. Och så skulle jag vilja sticka typ en anker till Tage, för att han uppskattar också mina stickareplagg väldigt mycket. Men alltså, jag vet inte, jag gillar Arvetta, men då behöver jag ha två trådar och då blir det så himla många nystan. Och då kostar den rätt mycket och jag vill inte lägga för mycket pengar. Så kollar jag på bara vanlig merino, men jag vet inte. Jag gillar inte merino när den blir för studsig liksom. Jag gillar den här väldigt, väldigt mycket, men det blir också lite mycket pengar på honom. Det här med att vara sjukskriven är ju sådär. Men jag vill jag köpa massa garn. Men jag stickar ju inte så himla mycket och så fort. Så att det är väl det som man får tänka. Att det går inte åt så himla himla mycket i mitt hushåll ändå. Just det. Här hänger ju min makramé. Det här är ett makramé-kit som Fridas Fina har. Det är från märket Katja, som också har garner. Och detta är ett kit. Jag har faktiskt att plocka en egen pinne, för jag vill inte ha den som följer med. Det är en vanlig rundstav som följer med. Men i och med att jag redan har lite grenar och sånt i inredningen, så vill jag ha matchande. Och det följer ju med ett mönster då på hur man ska göra. Och där var det också så här att det står knyt den här knuten. Så här många varv och så här. Men jag visste ju inte hur man knöt den knuten. Så jag kollade YouTube och men kollade inte hela YouTube-klippet. Så att efter jag hade knutit typ så här fem rader och jag bara, men det här ser ju inte ut som på bilden. Nej, men då hade jag bara knutit halva knuten, upptäckte jag. Så då fick jag knyta upp allt och börja om. Och nu har jag gjort rätt. Och sen ska det vara som några blommor eller stjärnor som är jättefina. Och då kollade jag YouTube på hur man gjorde den knuten. Men jag tycker jag får det inte att bli lika fint. Så då knäser jag upp det också. Och nu hänger den här så här. Så jag vet inte om jag bara ska hitta på något eget resten. Eller om jag ska kolla något annat YouTube-klipp. Jag vill så gärna det här. Men det är jag tycker det är jättesvårt nu att lära mig något nytt när huvudet inte är på banan. Det är väldigt frustrerande när man vill, men det inte går. Men jag är väldigt, väldigt nöjd med detta hittills. Tycker det blir super, super fint. Vad ska du nu, lilla bebisen? Är det någon av er som kanske har tips på så här bra makramé-filmer eller för när jag kollar på typ Instagram och så där, folk gör så himla fina grejer. Jag vill också. Men den är ju ganska fin hittills. Vi ser om jag ska göra hela det där mönstret eller om jag ska hitta på något eget. Det är ganska kul att få hitta på lite själv också. Men jag kan verkligen tipsa om att det finns de här färgkitten. Det
få mig så mycket garn, eller heter det garn? Makramégarn. Snöre. Man får så mycket man behöver i alla fall. Och ja, super super bra. Så den är jag väldigt glad över. Jag vet inte vad jag ska ha den. Jag funderar på om jag ska ha den på väggen där över just då. Jag ser lite hur bred den blir. Nästa gång jag spelar in så misstänker jag att det kanske har blivit ett nytt år. Vi får se om jag spelar in någonting innan eller så, men jag tror inte det. Jag tror inte att jag kommer ha så himla mycket att visa. Jag känner att jag har inte så mycket att visa den här gången heller. Det är ju bara några projekt. Sen har jag faktiskt tänkt att jag ska bjuda hit någon gäst någon dag. Jag har ju många stickvänner här i Kalmar och även andra delar av Sverige som jag tänkt att jag ska bjuda in till podden lite då och då i min tanke. Så sitter du lite på stickkabeln. Du. ja, men det är väl lite det som är min plan för nästa år. Att ha lite mer gäster, lite mer, eller jag har inte haft någon. Ja, det är katterna då. Men bjuda in lite av mina stickkompisar och ha lite samtal med dem. Det är min plan. Min plan annars är att bara vara. Sticka det jag vill. Min plan är också att ni ska hjälpa mig ta ett beslut om hur jag ska göra med Lusta. Det låter väl bra, inget ansvar på er. Eller jo, lite. Just det, jag har inte planerat någon andningsövning till idag. Det var ju sådär av mig. Så jag tror vi helt enkelt hoppar det idag. Det blir nog bäst så. Jag är så tacksam att ni har tittat. Och jag blir jättetacksam för alla som gillar och prenumererar. Det är så himla roligt. Det värmer verkligen i mitt hjärta. Och jag hoppas att ni får en fantastisk jul. Och ett riktigt, riktigt härligt nyårsafton. Så ses vi nästa år. Förhoppningsvis med lite mer energi och mer tid att skapa. Ta hand om er där ute. Ha det bra. Hejdå.